15. Startbilen rullar, det är lika med klart för start. Lopp 7, Golvettan, klass 1 och final, 12 hästar bakom bilen. Det är 100 meter kvar. Där har starten gått och det är mycket jämn start. På väg att ta ledningen är ett Euphoria CC. Här finns på utsidan 2 Calvin. Sen följer nummer 3 DM4 Sjöbrisen Stumle. Markförlust för 8 Katrine B. Pardon. Täten i första kurvan. Nummer 1 Euphoria CC. I rygg finns 2 Calvin. Sen fram invändigt som tredje häst. Där hittar vi nummer 11. Nummer 11 Mason Leaf. På utsidan häst nummer 3. Nummer 3, 4 DM är hästens namn. Euphoria CC leder fram till första 5. Tar upp jakten på den i ett andra spår. Det gör så galopperar nummer 2 Calvin. Då är det häst nummer 11 Mason Leaf som tar upp jakten på ledaren. I trav igen häst nummer 2 Calvin. Sen följer DM. I ett andra spår nummer 3 DM. Fram invändigt om den häst nummer 6 som är Vikas Rosty. 5 Ekslets Memory. I täten på väg fram till det första varvet är behandler med Euphoria CC. Det är 11 Mason Leaf med Amanda Lantz som försöker att komma i närkontakt, men det är fortfarande längder att ta på ledaren. Längre ner då, 20-talet meter efter, finns tredje hästen 2 Calvin och sedan som fjärde nummer 5 Ekslets Memory. Så blev det galopp för nummer 11 Mason Leaf och då tappade hästen längder fram till nummer 1 Euphoria CC som leder när de kommer in i sista kurvan. Som fjärde galopperar nummer 5 Ekslets Memory. Fram där istället då nummer 6 Vikas Rosty. Men i mycket stor ledning. I Golvettans lopp Euphoria CC är behandler. Nu i trav igen då andra hästen 11 Mason Leaf. Det har ju varit hela tiden, men det är klart tappade ju naturligtvis lite motivation vid galoppmissödet för cirka 400 meter sedan. Stor ledning Euphoria CC före Mason Leaf. Sen är det Calvin. Det är sedan Vikas Rosty. På väg in mot mål, mindre än 100 meter kvar, ser vi häst nummer 1 Euphoria CC.
Resultat till sjunde loppet, golvettan, klass 1 och final. Vinnaren blir 1 Euphoria CC med behandler. Hästen är ägd av Karin Karlberg. 2 var 11 Mason Leaf och 3 var 2 Calvin. 1-11-2. Vinnarcirkeln har Euphoria CC och Ebba E. Handler kommit. Sulken sitter, en väldigt nöjd Ebba. Prisutdelning, tecken och priser. Här kommer Ebba. Ett stort grattis. Tack så jättemycket. För du ser lite mer avslappnad ut nu än hela vägen egentligen. Ja, men hon är ju som att köra på nålar, så jag satt bara och väntade på en galopp, men hon var riktigt fin idag faktiskt. Hur tänkte du före loppet då? Nej, men det var tuffa hästar emot, så jag tänkte bara att hålla en lite trav, och det funkade. Ja, det är ingen dålig stammässigt dam det här. Vad siktar vi på? Är det bokslut för i år eller? Ja, det är bokslut för i år. Vi har mycket att fila på till nästa säsong. Hon har bra stam och är en bra häst, men hon visar inte riktigt vad hon kan på banorna. Hon kanske gör det nästa år? Ja, jag hoppas på det. Eller vad ska du fila på? Jo, men lite psyket mest. Hon är väldigt stressad, har svårt att hålla sig i trav och så. Då får du fila på det. En sista fråga bara. Vem var mest nervös? Du eller mamma? Mamma. Grattis. Tack. Tvåan i mål var Mason Leaf, Amanda Lantz. Ska se om hon vänder upp här. Ta något ord med Amanda. Ja, som spiken sa där, ställde till det och tappade lite motivationen när han hoppade. Var det så? Ja. Men insatsen annars då? Ja, han kändes fin. Du är nöjd med insatsen? Ja. Grattis till det här. Tack. Calvin, Elin, Britta Wickman är tredje pristagare. Nu vill vi höra vad du säger om din fina springare Calvin. Ja, var jättefin. Det var 4 i första loppet och 3 nu. Om du sätter något att loppen först, vilket? Ja, han var bättre i det här. Det var. Grattis till den här. Tack. Segerdefilering då ifrån dagens sjunde lopp. Golvettan, klass 1, final, kategori B. Här kommer Euphoria CC. I sulken sitter Ebba E. Handler. Kallar på defileringen till lopp 8. Det är defilering om 5 minuter.